Hallå gott folk, jag ska bara säga något kort om LARP-fund. När ni såg mig sist så stod jag och Susanne Weidemo här. Men hon är iväg och doktorerar, så hon kan inte vara här idag. Sen sist under året har vi stött ungefär ett dussin live med ungefär 20 biljetter. Och nu börjar det komma så att de flesta arrangörer, tror jag i alla fall i Sverige, känner till oss. Och skickar in ansökningar om de vill ha subventionerade biljetter. Det vi inte har är en rasande stark sponsorskara än så länge. Så om ni känner att ni vill stödja de liveare som kanske inte har medel att åka på de live som trots allt blir dyrare och dyrare, kliv in på larpfund.org och signa upp helt enkelt. Det kostar inte mer än en fika i månaden och hjälper folk nästan varje månad att åka på live som de kanske inte skulle kunna åka på annars.